Jag heter Marcus Davidsson. Jag äger och driver ett skomakeri i Uppsala, ett reparationsskomakeri i Uppsala som heter Davidsson skomakeri. Och vi ska snacka lite om skovård. Vad planen nu? Det är lite svårt att stå och bara snacka själv om skovård en hel timme, även om jag demonstrerar, men så att ställ frågor. Jag tror att det är det enda sättet att få till bra. Annars kommer jag ha slut på saker att säga inom 20 minuter. Det första jag skulle vilja säga är att generellt sett tror jag att folk tänker skovård, då tänker man bara skokräm och det är allt. Men enligt mig så är steg ett i skovård är att förstå skornas grundbeskaffenhet. Och att förstå att det är skillnad på olika skor. Och framförallt då snackar jag om lädersulat kontra gummisulat. Och alla bättre skor, vilket är det som finns här idag, ramsulat bättre skor, är ofta balanserade på det viset att har du en lädersulat sko har du ofta ett lite ömtåligare ovanläder som ska ges möjlighet att åldras vackrare. Och en gummisulad sko som är gjord för att tåla det svenska utomhusvädret har ofta ett kraftigare ovanläder som ska tåla mer fukt och väta. Och då får du inte riktigt samma möjligheter till en vacker patinering över tiden. Så att jag anser att lädersulat kontra gummisulat är som skidor och skridskor i användningsområden. Det är helt olika skor och lädersulade skor ska in i garderoben nu i början på oktober när regnen kommer. Och ta lädersulat bara Julia. Och då plockar man fram en gummisulare istället. Eller så gör man som jag, tar all lädersula till jobbet. Och kör dem där istället, det funkar också. Så att enkel lädersula, det är utomhus när det är torrt och inomhus. Och det är i princip omöjligt att få ut några 15-20 års livslängd med hårt användare som jag tycker att man ska kunna förvänta sig av alla sådana här bättre skor om man inte använder dem rätt. Man behöver ha det i åtanke till en början, att man verkligen använder skorna korrekt redan från början och förstår vad de är tänkta för eller vad de är gjorda för att tåla helt enkelt. Och när man tittar på gummisulat så man ändå någonstans får se som någon form av standardsko i Sverige eftersom det är ofta blött och jäkligt stora delar av året. Så de är ofta lite tjockare sulor. Om man ser det här nu, men det är oftast lite tjockare sulor upp mot 1 till 1,5 cm för att man ska få lite mer tyngd, kraft, stöd. Man kommer upp längre från marken, skyddar ovanledet mer, man får mer stabilitet i steget. Man känner sig mer skodd och skorna är kraftigare och min bedömning är att du tjänar ungefär 5 års livslängd på en dubbelsula jämfört med en enkelsula. Så det blir en kraftigare sko. Och det är att föredra alla gånger om när vi har den svenska höstvintern. Till skillnad då från den enkelädersulade skon som istället är lätt luftig, flexibel, har mycket markkontakt eftersom lädret är ganska hårt. Så får man en väldigt mokassinliknande, lätt luftig inomhuskänsla, vilket man vill ha när man, ja, på sommaren när man har lättare kläder på sig eller inomhus. Nackdelen med lädret är att det tål, ja, det är att överdriva, men det tål inte vatten i den måten att när sulan blir blöt och man går på asfalt så slits den 5-10 gånger snabbare än om den är torr. Det slits supersnabbt och det funkar inte att springa och halvsula om skorna hos en skomakare för 1000 spänn en gång om året. Då har man liksom tappat värdet i ramsyda skor. Någon enstaka gång per säsong är ingen fara för det kommer alltid komma en regnskur. De kommer inte ramla i små bitar utan det, men väldigt viktigt att man förstår att lädersulat är lädersulat och det är gjort för torrt väder och inomhus. Och gummisulat är det man använder när man kör på hår. Där har ni själva grunden tycker jag i bra skovård. Att för det första helt enkelt bara förstå hur skorna ska användas och vad de är tänkta för. Någon som har frågor? Jag vet att det är ett gäng av er som har en fråga ni vill fråga. Ska man lägga på sparsulor på skor? På lädersulade skor? En tunn gummisula.
Det är klassiska frågan. Vi får den hela tiden. Vi gör det hela tiden. Och det kan man absolut göra. Det finns flera olika skolor. En del tycker att det är fullkomligt dödssynd att göra det. En del tycker att man i princip måste göra det. Jag tycker att man gör det om det behövs. Det vill säga, du vill ha en enkelläderssugad sko för du ska ha den primärt på jobbet eller utomhus när det är torrt. Men vet med er att någon gång kommer det komma en sko och jag vill inte behöva liksom byta skor eller vara skiträdd för det. Och jag vill kunna springa ut på lunchen en kort tid, så jag vill kunna gå mellan bilen och jobbet även om det är blött för sin jobb inomhus i mina skor. Då är det en väldigt bra idé att lägga på en tunn, fin sparsula. Sparkjulan gör inte att det blir ett par höstskor eller vinterskor, att de tår mer blöta, regn, slask egentligen. Det kommer bara skydda sulan från att bli som här. Man skyddar den från slitage. De brukar hålla ungefär 2 år. Nackdelen är då att vi lägger på sparkjulan härifrån och framåt. Det här utrymmet är fortfarande läder, det är oskyddat. Sugkanten är fortfarande oskyddad, kommer suga åt sig vatten. Ovanlädret är lite ömtåligare än de kraftigare som brukar vara i gummisulade skor. Så om man tar ändå inte ut en sparsulad sko när det är slask och jävelskap eller spöregn, det tål inte skorna i längden. Då säckar de ihop. Blött läder tappar formen. Torrt läder är väldigt styvt och fint, men när det blir blött så blir det mer som en disktrasa. Och då tappar man formen, sjunker ihop här, får mer formen utav foten och blir fula. Så det ska man försöka undvika in det längsta. Så lägg jättegärna på sparsulor, men gör det av rätt anledning. Det är väl typ steg ett att förstå. Och nu ska jag visa hur jag tycker att man ska putsa skor. Det är lite av en vetenskap får jag höra hela tiden när jag drar långa haranger för kunderna om hur man ska göra i det här fallet och det här fallet. Och det är man inne lite mer på finlir, vilka produkter ska man ha till vad, specifika skinnfall. Grunden är ganska enkel. Först ska de rengöras, sen ska de vårdas. Så enkelt är det. Behöver de inte tvättas, så gör man inte det. Lägger man bara på skokräm. Och sen vårdar man dem. Många folders och instruktioner kommer ni se. Det kommer det oftast då. Först ska man rengöra, sen ska man vårda, sen ska man färga och sen ska man waterproofa. Sen ska man skydda. Har man en riktigt bra skovårdsprodukt, en riktigt bra skokräm, så behöver man inte mer än bara skokrämen. För den har alla fetter och vaxer man behöver. Och det räcker alldeles utmärkt. Jag tar de här dojorna. Egentligen borde vi skicka runt den så man ser lite hur den ser ut. Den där är halvsulad. Den är trasig. De skorna som går runt nu är hyfsat skick, men det är för mycket skokräm på dem. Om man drar med tummen hårt på här kan man känna att det korvar av sig lite skokräm och man känner att det är lite fett som ligger där. Jag tycker att det är för mycket skokräm på den skon. Det är ett klassiskt fel nybörjare oftast gör. Man är så superrädd om skorna och så dunkar man på alldeles för mycket skokräm. Då är det för det första väldigt svårt att glanspolera. Det ligger ett tjockt fett och vaxlager utanpå. Det kan fastna damm och skit i det och då får man istället omvänd effekt. Är det så mycket skokräm så tycker jag att man ska ta bort skokrämen först och lägga på ett tunnare lager. Det finns lite olika produkter man kan använda till det. Det normalaste, det som jag alltid har sålt hittills, är helt enkelt kemiskt ren bensin. Bensinen sliter ganska hårt på skinnet. För kemisk bensin löser fett och vax. Den
tar ju inte bara bort utanpåliggande, tar ju även bort fett och vax som finns i skinnet. Och när man gör det sliter man ganska hårt på skorna. Det tar ofta ganska mycket av grundfärgen och då blir det lite hårdare, svårare extra jobb efteråt. För då måste man vara supernoga med att, ja, med att sätta tillbaks. Ni kan få kolla på den här med den inte supernoga. Den där. För att få tillbaks nya fetter och grejer in på djupet. Men faktiskt bara den här veckan fick vi hem en ny produkt som vi har testat den under 2 veckor nu och den har funkat jäkligt bra. Har inte hunnit få upp det på hemsidan och webbshoppen än för att det var egentligen först igår vi var färdiga med testerna. Leather Cleaner heter det. Det är som en mycket mildare version utav kemiskt ren bensin. Den tar bort en del skokräm men den liksom drar inte ut allting. Kemisk bensin är någonting man använder någon enstaka gång bara när man har tok mycket på eller framförallt när man ska tvätta skorna på djupet med lädertvål eller mockashampo. Och måste man ha bort med all tvätt och vax, annars får man aldrig in vattnet på djupet. Men det här är en jäkligt bra produkt att starta med när det är liksom lite mer regelbundet, några gånger om året eller någon gång i kvartalet beroende på hur mycket man smackar på skokräm. Vi ska börja med att helt enkelt ta bort gammal skokräm med den. Det gör jag oftast med hushållspapper. Jag vill inte ha en trasa för då gnider man bara omkring skokrämen och skiten. Man vill få upp det i trasan helt, eller i pappret helt enkelt. Så tar man ett nytt rent paket bara. För rätt skor. Måste vi ha skoblock i där runt. Försök alltid ha skoblock i, framförallt när man gör det här. Det är väldigt fint att hjälpa till att sträcka ut alla gångveck när man ska göra det här. I gångvecken blir det alltid, det blir alltid små mikroveck i gångvecken. Där samlas det alltid till slut överskott av fett och vax. Och det ligger alltid lite damm och skit och kläggar sig här i. Och till slut spelar det ingen roll hur väl man vårdar skorna. Man kommer aldrig ner på djupet här med de nya skokräm man lägger på. Och då får man ändå inte det skyddet man vill ha. Så att någon gång då behöver man tvätta rent. Även ganska välskötta skor. Och man behöver ha blocken i för att verkligen sträcka ut dem. Vi ser här. Det tar väldigt mycket skokräm även den här produkten. Men den drar inte färgen från skorna riktigt. Jag är van att jobba med bensin och då går det jävligt mycket snabbare det här. Det är nästan frustrerande långsamt. Men det är mycket bättre för skinnet att göra så här. Jag ska försöka göra det runt hela skorna nu så att kunden blir nöjd. Frågor? Ett par väl skötta skor som man gör rätt med hela tiden behöver man naturligtvis väldigt sällan göra det här på. Normala dagligvården handlar ju om att helt enkelt bara lägga på ett tunt fint lager skokräm och borsta upp skorna. Jag brukar alltid betrakta skokrämen som primärt ett sätt att hålla skorna snygga och fina. Och vården, skyddet får man mer eller mindre på köpet. Jättevanlig fråga också hur ofta man ska putsa skorna. Och det tycker jag att tumregeln är om skorna alltid är blanka, jämnt färgade och fina och välputsade så har de med absolut största sannolikhet den vården de behöver också. Och normalt sett så lägger man bara på kanske lite skokräm snabbt och enkelt runt hela skon, borstar upp dem. Och sen brukar jag någon gång
Var tredje, var fjärde gång man putsar skorna brukar jag göra lite mer seriöst. Man drar ut skobanden. Man lägger på färg på surkanterna. Eventuellt gör man den här först. Tar bort gammal skokräm. Och grundar med en fin... renovatör kallar vi den för. Jag brukar kalla det... en milt rengörande lotion som man kan lägga i grunden innan man lägger på skokrämen. Det gör man bara någon gång då och då. Nu är den relativt ren den här. Ni ser, det blir ganska skitig så det har tagit mycket av den gamla skokrämen. Nu ser den inte alls lika kladdig ut. Jag har sträckt ut gångväcken så att jag har fått upp mycket av fettet och vaxarna som låg kladdade i mikrorepen här. Nu vill jag ge dem här, nu kör jag en sån här lite mer seriös putt som man kanske gör var tredje, var fjärde gång. Då vill jag grunda med en milt rengörande lotion, renovatör. Oftast räcker den här, alldeles utmärkt med den här, man behöver inte köra den här leather cleanern. Den här löser sån smuts som inte bara ljummet vatten och trasa tar. Den blir lite bättre än så. Och framförallt går den in jättefint på djupet och ger en extra boost till just den här vården. Skokrämen i sig är väldigt vårdande, men som jag sa, var tredje och fjärde gånger är det jävligt nice att lägga på den här som en grund helt enkelt. Den brukar jag köra på faktiskt med trasa, brukar vara enklast. Trasa eller svamp brukar jag gilla att lägga på den där, för då kan man verkligen jobba in den ordentligt. Absolut viktigast är naturligtvis här i gångväcken. Det är alltid lite överflöd nu. Försök ta en borste, det allra enklaste sättet att smeta ut och jämna till överflöd. Här har vi en väldigt, väldigt fin grund nu. Kan man välja att antingen låta den här torka en stund efter polera. Jag tycker gott att man kan köra på skokrämen direkt. Det går alldeles utmärkt. Ska vi hitta en bra färg här också. Den blir bra. Jag föredrar att lägga på skokräm med en svamp. Hur man lägger på det fullkomligt är relevant egentligen. Om man kör med en svamp, eller en trasa, en gammal t-shirt eller påstrykarborstar. Det är en ren smaksak och vi rekommenderar aldrig något åt ena eller andra hållet. Gör det som man trivs bäst med och man tycker funkar bäst. Här är det ett vanligt fel också att folk lägger på alldeles för mycket skokräm. Bättre att jobba in den lite mer, lägga på ett tunt fint lager. Är det för mycket blir det väldigt lätt kladdigt och då har man samma problem igen att man behöver bensina dem eller köra leddeklinen på dem nästa gång. Tunt fint lager bara. Det blir dessutom otroligt mycket enklare att
att efterpolera dem sen. Kan definitivt dessutom passa på att lägga på skokräm på surkanten också. Nu behövdes det inte på just den här skon, för den målade jag på igår, men skokräm går alldeles utmärkt att smörja surkanterna med. Antingen välja att börja borsta direkt eller vänta 10 minuter, en kvart. Jag brukar alltid vänta en stund, för jag vill inte kladda ner borstarna för mycket. Börjar jag borsta den nu, tar borsten mycket mer utav skokrämen. Den kommer bli brun och med tiden blir den kladdig, och då blir det svårare att jobba upp en snygg glans med den. Jag brukar vänta 10 minuter, en kvart, och det är ju perfekt att göra den andra skon under tiden. Jag funderar på om jag ska göra en till kanske. Nej, det behövs inte. Jag har egentligen visat det jag ska här nu. Vi borstar dem direkt istället. Men ja, så det är egentligen bara att köra på och polera nu. Ganska viktigt att man har rätt borste. Det är jävligt kinkigt med borstar. Det finns hundratals sorter. Vi har provat igenom en uppsjö. Men ganska viktigt att den får inte vara för mjuk borst. Då ger den i princip ingenting, då händer det ingenting. Då får man putsa på den en timme innan den blir glans. Är det för hård borst, så gör den mikrorepor, då får den inte lika hög glans. Men den ska vara precis lagom hård i borsten. Och sen drar man relativt snabba, lätta drag. Och nu, eftersom skokrämmen fortfarande inte är riktigt på, så kommer det ta lite längre tid att få upp en riktigt snygg glans på den. Men samma sak här, borste, trasa, gamla t-shirt, nylonstrumpa eller Davidsson skomakeris egen fantastiska satinpulsduk, som egentligen är ett måste, men kanske ändå inte. Det, vad man än använder spelar egentligen ingen roll. Det viktiga är nu att man polerar upp glans helt enkelt. Skokrämen som jag har kört här nu, Safir med Daidor, deras topplinje, guldmedaljserien. Den innehåller oljor och fetter för vård på djupet. För att det är cheasmör, bivax, och sen innehåller den ett gäng andra vaxer också. Så att den ger vård på djupet, snygg pigmentering, det vill säga ny färg. Den ger impregnering, den vattenskyddar och den ger en snygg glans. Sista vaxet är kanubavax, en sån som används i bilvax, så att det är enkelt att jobba upp en snygg glans efteråt. Och den ger även ett bra vattenskydd. Det gör även fetterna naturligtvis, som man har på den. Den ger ett fullgott impregneringsskydd för normalt höstväder, tycker jag. Ska man använda skorna i under vintern när det är riktigt slaskigt, när det är riktigt blött, då behöver man grunda med en ännu kraftfullare inklinering. Då föredrar jag alltid en, ja, det är egentligen ett måste för att få till det bra, en fettbaserad produkt, men det ska helst vara någonting som är glanspolerbart. Det kan ofta vara jävligt svårt att hitta. Det här är nog en av de första. Jag tror att det finns en kiwi-minkolja som är glanspolerbar. Den här vet jag säkert. Safir Medaljors. Den heter helt enkelt bara Grease. Lägger man på ett tunt fint lager av den i botten innan man lägger på skokrämen. Låter den torka lite längre än skokrämen, upp mot en timme kanske. Så kan man jobba upp en jättefin glans med den också. Då får man inte den här feta, kladdiga ytan som man oftast får utav kraftfulla impregneringar, fiskarsmålning och sådana här grejer. Och då får man lite motsatt effekt, för att
Är skon fet och kladdig så drar, bara åt, så drar de bara åt sig skit och blir bara till smutsigare ut. Och det är ju själva motsatsen till att snygga till skorna. Så lägger man en sån i botten, polerar upp den och lägger skokammen utanpå. Sen så har man ett jävligt bra skydd som oftast räcker åtminstone halva vintern. Jag har upplevt att det har räckt alldeles utmärkt att bara köra två gånger under vinterhalvåret. Och då har man ett superskydd som klarar sig väldigt, väldigt länge. Normalt sett tycker jag att den här putsen räcker mer än väl. Men just det här forumet där det ska precis bli skoputstävling, speedshine-tävling, så kanske man ska lägga på ett lager med högglans efteråt ändå. Det här tycker jag räcker mer än väl. Men för den som vill så kan man sen toppa av med en produkt som är mer kanupavans i. De här heter Patelux. Det är mer glansgörande vax i den, mindre pigment. Vi brukar betrakta den som ett komplement till den här burken. Men du kan köra den direkt också. Den ger fullgod vård. För särskilt om man kombinerar den med den här renovatören som jag körde först. Då är man helt safe. Men nackdelen är som sagt att den ger mycket mindre pigmentering. Så att den kan vara extra lämplig till superfina skor, så ljusa skor som de där, som du vill ha gärna en burnish-känsla på, och som framförallt är viktigt att man är noggrann när man tar hand om dem. Är man slarvig med skorna och dundrar omkring alla jävla väder, då behöver man nog ha en mer täckande skor. Men är man noga med dem och disciplinerad så kan man få en väldigt, väldigt vacker patinering om man kör med en sån här kräm och inte hela tiden tillför en massa ny färg. Men sagt, normalt så ser jag det här som en kompletteringsprodukt. Och då kör man den helt enkelt som jag ska göra nu utanpå den här. För att få det sista glanslagret helt enkelt. Nu ska inte jag göra någon switch på den här, för det skulle ta en timme ungefär. Och det orkar inte jag. Det är inte särskilt roligt att titta på. Det är inte helt roligt att göra. Man behöver ha någon bra film eller tv-serie på i bakgrunden. Sitta i soffan och finurla med det. Jag tänker helt enkelt bara borsta upp det med borsten. Jag är en stor borstförespråkare. Jag har sett på forum att det snackas om vilka som är de bästa traserna att använda för en polering och grejer. Borsten tycker jag är fullkomligt överlägsen allt annat. Det är absolut snabbaste sättet och du får en fullgod puts. Fördelarna med borsten är dessutom att du kommer in väldigt fint längs med surkanterna, där det är i princip omöjligt att komma åt och borsta med eller polera med trasor. Alla sömmar där det väldigt lätt kläggar sig skokräm, lyfter upp allting. Har du brogue-skor, det vill säga med massa hår i, eller ett scotch-grain-skinn med präglat skinn, då är du i princip tvungen att använda en borste, för annars kommer det ligga skokräm kvar i alla hålen. I alla gimping som det heter när man har hackat kanterna. Då är det i princip ett måste med borsten. Borsten är helt överlägsen. Ett tunt fint lager utan den är, och sen är det bara att polera. Normalt sett brukar jag vänta med det här också ytterligare en 10 minuter, en kvart eller någonting innan man polerar på den. Vi kör direkt nu, så jag har någonting att göra med den så står det köttar. En annan grej folk brukar fråga om är om man ska smörja lädersulor. Jag tycker inte att man behöver göra det. För att få någon vård och skyddet av dem behöver man lägga så pass feta produkter som går in hårt på djupet. Då ställer det till det när en skomakare ska halvsula dem sen. Har man mättat lädret med fett kan inte jag limma i det. Då kan jag inte halvsula dem. Istället för 1000 spänn åker ni på en helbottning för 1500 spänn då. Det är priser som det kostar hos mig, ska jag kanske meddela. Jag vet inte vad det kostar hos övriga. Men försök undvika det. Ska man lägga på någonting under lädersulan så kan det vara jävligt bra att köra på den här renovatören. Det är en väldigt lättflytande, mjölkig, icke-fet produkt. Man går in väldigt fint, men det lämnar inte av den här stora fettmängden även om det är fett i den. Personligen tycker jag sagt att man inte behöver smörja lädersulan överhuvudtaget. För det lilla skyddet man får på den, här sliter man av ändå efter två steg utomhus. Om man är inomhus är det bara stor risk att man halkar. För det blir väldigt halt. Så strunta i att smörja sulorna tycker jag.
Skokräm kan man lägga på dem också. Då finns alltid risken att det färgar av sig på golv inomhus också. Går man utomhus så sliter man bort ytan direkt. Så att man kommer alltid tillbaka till att det är rätt onödigt. En annan grej som jag kan nämna också var att jag såg på shoegazing. Ja, det är Jesper förresten. Det var bra. Jag ska inte hålla med honom om en grej han skrev. Han skrev en artikel om att man ska smörja skorna invändigt. Man ska smörja fodret. Det håller inte jag med om att man ska göra. Absolut, det skulle vårda skinnet och få det att hålla längre. Men om jag vill bara att skon ska hålla länge, då kan jag göra en gjutjärnsko åt er som garanterat håller i 1000 år. Men den ska vara skön att gå i också. Så där har man hela tiden en balansgång. Så fodret i alla bättre skor är inte samma garvning och samma kvalitet på som ovanlädret. Därför du vill ha en högre uppsugningsförmåga. Du har inte alls samma hårda ytbehandling på det. Du vill ha att det är mer som en diskrasa. Så det hjälper till att suga upp fukten så att fötterna känns torra hela tiden. Och sen vill man att det ska släppa ifrån sig det. Om man har smort in fodret så kommer det komma fett i det. Och man kommer förstöra dess förmåga att andas. Även om man använder mer lättflytande produkter som inte lämnar av feta ytor och hårda ytor. Som exempel till innovatören tror jag var den produkten han rekommenderar att man skulle smörja in den. Det spelar ingen roll, det blir ändå fett både i gororna och det försämrar skornas användningsförmåga. Jag tycker inte att man ska smörja skorna in den. Så. För att få den bättre än så här behöver man egentligen speedshina dem. Börja med att skicka runt den så får den här gå efter. Det där är ingen superputs på något sätt. Som sagt, man kan hålla på att speedshina och polera på den där i timtal. Men det är en fullgod puts. Och den här nivån bör man väl lägga på skoträningen åtminstone någon gång i halvåret. Om man har lagt så mycket skokräm på den. Men gör man skovården perfekt alltid och alltid kör väldigt tunt med skokräm, och när man kommer hem och skorna har blivit skitiga, torkar man av dem med en fuktig trasa, bara tar bort utanpåliggande smuts, borstar upp dem igen och alltid lägger på tillräckligt tunt med skokräm, så ska man egentligen inte behöva göra så här säkert ofta, utan var tredje, var fjärde gång grundar man med renovatören, annars är det bara på med ett tunt fint lager skokräm. Så det här var en ganska extrem variant, och nu har vi inte ens tvättat skorna. När det slarvas för mycket med skokrämen så kommer de alltid bli skitiga på djupet. Under vinterhalvåret är det dessutom stor chans att det blir salt. Då måste man tvätta skorna på djupet. Svarta skor är sällan man behöver göra det på om det har blivit saltfläckar eftersom det inte syns lika tydligt. Men bruna skor kan ganska lätt bli skitiga på djupet. Då börjar man med att bensina dem och sen är det vattentvätt på djupet för att lösa upp de djupgående smutserna. Och sen börja från början igen med renovatör, bygga upp färgen igen lager för lager. Och sen en snygg skyddande glans och skydd helt enkelt. Frågor? Yes? Jag är ny på det här och jag har läst jättemånga bloggar och kollat på inlägg på YouTube om hur man ska få skorna perfekt. Och då läser jag att man ska lägga 3 lager av allt möjligt. Men det gör ju inte du. Nej. Är det onödigt helt och hållet än så är det att hålla på och lägga lager på lager på lager? Ja, det tycker jag. Och de pratar om någon vaxning först, 3 lager som skulle stå i dygn och sen ska man komma med skokräm 3 lager. Och det har du talat emot här idag. Ja. Så det är mer, är det olika skolor eller? Det kan ju vara olika produkter de använder. Ja, de pratar barnsafil eller kiwi. Jag ser inte poängen med att lägga fler lager utan den här skokrämen. Så som jag har gjort det nu med renovatören i grunden och kräm 1925 sen efteråt. Ger ett fullgott skydd. Och jag menar, jag har vårdat skor på det viset sen jag har haft Crooked & Jones. Så det är väl uppe på 12 år nu. Använt dem extremt mycket. Jag har aldrig upplevt några sprickor eller någonting i det där. Jag tror alltså, nu snackar vi. Men det är klart som fan. Du kanske inte skadar skorna. Jag menar, att lägga 3 supertunna lager istället för ett halvtjockt lager. Så jag har svårt att se poängen med det.
Yes. Är det skillnad i borstarna i olika arbetsområden? Det enda borsten som jag skulle, som jag, vi har hållit på och gjort tester med, det är faktiskt en borste som Brungårds för att sälja där borta. En gethårsborste som vi har testat en hel del det senaste halvåret. Den är ganska värdelös till vanlig skopuls. Den är för mjuk, den är för fin. Det händer ingenting när du borstar med den. Du får borsta en halvtimme till kvart för att få upp någon glans. Då vill man ha hårdare borste. Men vad den är perfekt för är när du har gjort speedshine. När du speedshinar, för de som inte vet vad speedshine är, när man bygger upp en riktig lackglans, då är det lager på lager på lager på lager som gäller. Och en fin trasa, allra helst med Davidsson ska maka en trasa. Någon skutbordstämma där uppe? Ja, det är allra bästa. Alltså, jag brukar alltid lägga kräm 1925 i grunden så du har vården och färgen. Och sen bygger man lager för lager för lager med den här. Som är mycket mer kanubavax i. Hur lång tid tar det ungefär? Man gör ta mig en timme personen ungefär. Som snabbast har jag lagt ner i 45 minuter. Men, ja, något sånt. Det är ganska jobbigt. Och du kan ju bara göra det på tåpartiet. Det är bara tån det är någon idé att göra det. För vad man gör normalt sett, när man lägger skokräm på, så drar du in på djupet och så lägger du lite blankt utanpå. Men du har fortfarande kvar skinnets mikroporer. Och du gör med speedshine att du bygger på så mycket skokräm så att du har ingen skinnyta kvar längre, utan det ligger skokräm så blankt så att det är bara skokrämen längst ut. Och då kan du bygga den här superglansen. Du kan bara göra det på tån. För att om du gör det här bak så kommer den spricka så fort du går med det. Eventuellt kan du speedshina bakpartiet också och tån. Vad vi har upplevt är att när man sitter och, man drar ju alltid, man sitter så här 45 minuter upp till 45-60 minuter med en sko, så drar man ju här över också. Då kommer du aldrig ner de här mikrorynkorna även med skoblock i. Det kan vara jävligt svårt för du har alltid små veck kvar. Och då har vi upplevt när man kör den här mjukare borsten, gethårsborsten, det är perfekt att putsa med det allra sista, för den jobbar upp den här, då blir nästan hela skon temporärt, ska jag säga visserligen, eftersom så fort du börjar gå med den så väckas det igen. Men så den supermjuka gethårsborsten är perfekt att avsluta en speedshine med på övriga sektioner som du inte har kunnat polera. I övrigt tycker jag att det spelar egentligen ingen roll vilken borste du har. Men jag är ganska kinkig med hårdheten på borsten. Är den för mjuk händer ingenting. Är den för hård så tycker jag att det lämnar mikrorepor. Det blir inte lika skicka runt den också. Det här är, tycker jag, en perfekt hårdhet på borsten. Har du en sällan? Ja. Jag kan ju säga att alla produkter jag har använt här idag är sånt som jag säljer. Finns att köpa på davidssonskomakeri.se eller .com. Fler frågor? Finns någon transparent kräm för bruna skor? Man sätter olika mörker på partiet. Ja, det finns det. Alla de här krämerna finns i neutral också. Är det någon skillnad liksom, vad du rekommenderar? Ja, vi rekommenderar nästan aldrig neutral kräm. Eftersom jag tycker att skokrämens primära syfte är att göra skorna snygga. Och sen tycker jag att vården hänger med på köpet i princip bara. Och om du bara kör en neutral skokräm så har du tappat det här syftet. Men oavsett är ju skokräm i fyra saker, ett som jag sa. Det är vård på djupet, det är impregnering, det är pigmentering och snygg glans. Då har du tagit bort en av dem när du kör en neutral, för du får ingen återpigmentering. Poängen skulle i så fall vara att du vill att skorna ska åldras helt naturligt. Men det är jävligt svårt i längden, för du skuffar alltid den sko på tårna. De blir alltid fula med din och du behöver återföra färg. Så det är bättre i så fall om de är tvåfärgade eller att de är burnished fram och mörkare på tårna och ljusare längre bak. Att köpa två krämer i så fall. Eller en hel arsenal så att du kan blanda själv. Men ofta får du liksom ta en mörkare på tårna och sen en annan längre bak i så fall. Man kan alltid ha en neutral skokräm också liggande hemma, för det är alltid en bra idé om man bara ska, när man reser exempelvis är det jävligt smidigt bara att ta med sig en burk. Så det är aldrig en dum idé att ha en neutral burk med höglandskräm. Men jag rekommenderar alltid kräm med pigment, så i den måten det finns. Har du en knallgrön eller neonblå sko eller någonting, kan det vara jävligt svårt att hitta en skokräm för det. Då kan du köra en neutral. Fler frågor?
Ja. Du har försikt på att använda bärmväg i skor, alltså, för att torka ur den. Nej, det ska du inte göra. När man ska skopa eller bärma upp själva vatten. Nej, jag har aldrig jobbat med det. Du ska för det första aldrig torka skorna med värme. Torkar de för fort så spricker de. Eller ja, det kommer liksom inte kalkylera när det torkar, men skor ska torka i rumstemperatur långsamt. Precis. Och skokräm har jag aldrig jobbat med värmeåtsmätaren. Jag har väl testat några enstaka gånger, men jag har aldrig fått något riktigt bra resultat. Om man skulle skada lädret lite liksom värre, om man skulle skada den här mendingsen eller vad som helst. Liksom. Ja. Är det samma typ av procedur, eller ska man liksom attackera det lite på något annat sätt? Du menar om du har slått en typ som en repa i tårna? Ja, exakt. Då måste du nästan lämna in den. Då måste du skicka upp den till mig. Eller ner. Som du bor norr om Uppsala. Tårrepet går liksom inte att fixa själv. Utan det enda du kan göra är att smeta i skokräm. Du kommer fortfarande ha ojämnheten där. Det är nog bättre att gå till en skomakare med det. Du fixar det? Jag fixar repor i tår, ja. Det kan vara jävligt svårt ibland, och ju ljusare skorna är desto svårare. Svarta skor är ganska enkelt, för det är enkelt att täcka över. Problemet med repor är att man fyller med en massa som nästan alltid blir väldigt mörk. Får du som en ny svart fläck där hålet var tidigare. Och då är det jävligt svårt att återställa det. Men vi får till det hyfsat bra. Det brukar ta runt 500 spänn för att laga en repa. Men ja, det är jäkligt svårt att fixa det själv, tror jag. Yes. Nu har du ju redan gjort med den här läderreningsmedlet. Ja. När skulle du tvätta med tvål? Tvål, det är ju ifall du... Det här var ju alltså, nu har jag bara tvättat utanpå skon. Ja. Jag har löst upp bensinen som låg utanpå, det var lite smutsig. Tvål, läderschampo, det är när du behöver tvätta skinnet på djupet. Brunt skinn. Dåligt skyddat som blir smutsigt och lerigt, så vatten och smuts som tränger in på djupet i skinnet, eller salt som har trängt in i skinnet. Då kan du gnida bäst du vill med den där. Du kommer inte lösa upp det på djupet. Så då tvättar man med ett lädertvål eller mockashampoo och vatten på djupet, verkligen löser upp det inifrån. Något speciellt måste tänka på då, som alltså, är lätt att göra fel? Ja, det första du ska göra är att bensina dem ordentligt. Okay. För att kunna få ner vattnet på djupet måste du få bort allt skyddande fett och vax som ligger kvar utanpå. Så då börjar man med att bensina dem så att du får ner vattnet på djupet. Gör man inte det, då får du stå och tvätta. Du ska gå åt flera flaskor antagligen och få stå och tvätta i timtal. Och slutresultatet är att du har tvättat bort fettet och vaxet i alla fall. Sen tvätta skon helt jämnt. Så du inte bara tvättar den ena skon eller bara tån eller någonting, för den kommer tappa färg och du kan få nya vattenränder om du har otur. Vi har upplevt att billigare skor som är mycket krom i, kan du få nya saltavlagringar när du tvättar dem. Eftersom krom är ett salt, och när du blöter skorna riktigt mycket så blir det nya utfällningar utav salt när skon torkar. Då får man tvätta dem flera gånger tills du får bort det helt enkelt. Ja, det är viktigt att man tvättar hela skorna, låt dem torka i rumstemperatur med skoblock i, så att de inte kryper upp. Skoblock är en sak som vi inte har avverkat heller. Det skulle egentligen fallit in under den första sektionen, grundläggande förståelse för skorna. Skoblock är superviktigt. Det är jävligt svårt att motivera det för kunden när de står i butiken. Men de skulle behöva ha skorna i 2-3 år och se resultatet efter det. Det är först då man faktiskt ser den stora skillnaden skoblock gör. Allt skinn som torkar, som är blött och torkat, drar ihop sig lite grann. Vilket gör att när skorna torkar kommer de krypa upp så här. Det gör att det spricker lättare, du får tydligare gångväck, fastnar mer klägg och skit i dem. Man behöver alltid ha skoblock i. Då ska man ha ett opolerat träskoblock. Det är en annan myt, eller en myt, är att skoblocket suger ut fukt ur skorna så att det ska gå snabbare att torka skorna om du har pulat i skoblock i dem. Du kan inte tänka mig att det är sant. Om man lägger en sko så här och lägger en ställer en bredvid med skoblock i, så tror jag inte att den med block torkar snabbare. Jag tror den här torkar snabbare. Men eftersom man måste ha skoblock i, så vill du åtminstone ha någonting som hjälper till att suga ut fukten. Därför har man ett opolerat träblock. Så den hjälper till åtminstone lite grann.
Pullar man helt lästat, hårt lackat eller plastblock som är, då kommer det ta jättelång tid för skon att torka. Man vill ha den här luftcirkulationen. Opolerat träblock om man inte har någonting annat. Det är superviktigt. Fler frågor? Yes. Mockavård. Mockavård. Ja, mocka är ju extremt lätt att vårda. Ja. Det enda du kan göra är att borsta dem med en mockaborste. Spraya med en impregneringsspray. That's it. Behöver du pigmentering så finns det som skokräm för mocka fast som bara pigmenterar. Sprayflaskor med inte täckande färg utan pigmentering. Du sprayar på dem först. De brukar oftast vara ganska dålig impregnering i dem. Så vi avslutar alltid med den här efteråt. Alltid. Man får ett bättre skydd. Det här är en helt magiskt bra impregnering. Man borde egentligen visa hur bra den här är. Ser alla här? Soptunnan där. Den här sprayade jag igår. Bara skaka av det sen efteråt. De här sprayade visserligen igår, men jag gjorde ett test på just den här produkten i vintras. Då sprayade jag ett par mockaskor i februari. Gick med dem i 3 månader. I alla skitväder man kan tänka sig under vintern. Testade dem 3 månader senare. Bara borsta av dem först. Höll dem under ljummet rinnande vatten i vattenkranen. Det rann av på exakt samma sätt. Mocka är folk livrädda för, i alla fall att köpa det i min butik. Man tror att mocka är så svårt. Det beror antagligen på att man har haft dåliga mockaskor tidigare eller inte fattat att man måste skydda dem. Mocka är superenkelt. Borsta, spraya, that's it. Fettflickor. Ja, då har du ju problem naturligtvis. Om du lyckas baka in fett i den, då blir det svårt. Då får du ju verkligen tvätta dem i så fall. Men det är det här mockaschampot. Det här är Omni-Netion Cleaner från Safir Medaidor också. Det är den vi använder både att tvätta skinnskor och mockaskor med. Och du tvättar den med den, nagelborste, skrubba hela skon riktigt ordentligt. Men det är ju inte bra när du har fått fettfläckar på dem, så är det. Det är ju inte bra på en ljusbrun sko det heller, visserligen kan det i princip vara omöjligt att få bort på en sån ljus sko som du har där. Det är ju lika illa det egentligen. Men ja, då kan du ha problem. Men det blir i princip alltid bättre med den här. Men beroende på vad det är för en ganska mild tvål det här. Liksom inga superstarka grejer. Det är för att du vill inte dränera ut garvsyren och garvämnen och mjukheten i skinnet. Så att man kan inte ha för starka lösningsmedel. Så att vissa fläckar får du inte bort. Då kan du alltid bedöva den lite grann med att spraya dem med en mörkare ton eller någonting. Men... knepet med mockar är att inte skita ner dem från början, och det gör man genom att skydda dem väldigt väl redan från början. Men det går alldeles utmärkt att tvätta mocka. Och jag menar, oavsett hur väl du skyddar dem förr eller senare så blir de skitiga. Så att mockaskor brukar vara ganska lämpligt att man faktiskt gör en riktig tvätt på dem någon gång om året. Det var någon mer fråga? Ja, yes. Jag fick svar. Du fick svar? Den kan man ha. Ja. Skodek från butik. Ja. Hur bör man vårda dem? Ja. Men det kan nog vara bra att lägga. Du vet aldrig hur väl hårdade de är, så ta det säkra för det osäkra och lägg på ett tunt fint lager skokräm. Fast inte på mockaskor. Med skinnskor, och när mockaskor impregnerar du dem. Och ett annat tips, lyssna aldrig på när skoaffärspersonalen ska lära er om skovård. Ja, jag är visserligen skohandlare också, men jag är skomakare. Mig ska man lyssna på. Det är mig man ska lyssna på, ingen annan. Så är det. Skoaffärer brukar ofta ta och sälja en impregneringsspray till precis alla skor. Eller så har de en
burk med fet minkolja som de tycker att du ska smörja in alla skinnskor med. Och det blir bara fett och kladdigt och jävligt och blir fult. Och det enda du gör är impregnering och lite vård. Du får inte skorna snygga. Alltid skokräm på skinnskor. På blanka skinnskor. Impregnering bara på mocka tycker jag. Man kan ju slim impregnera eller spräskin med impregnering också. Men jag ser ingen poäng med det eftersom skokrämen är så pass mycket bättre. Så det finns ingen anledning. Många tycker dessutom att efter du har lagt skokräm på skorna ska du spräja med impregnering efteråt. Fullkomligt meningslöst det också. Plus att det är lösningsmedel med impregneringen och då kommer du sabba putsen du har gjort. Spray är bara för mockaskor tycker jag. Fler frågor? Yes? Så du menar att det har egentligen ingen betydelse där med att måste ha en dyk och skjutsorna glans? Nej, det är inget som man föredrar. Det är vad du föredrar, precis. Vi brukar alltid aldrig rekommendera åt ena eller andra hållet. Jag tycker att borsten är överlägsen för det går snabbast och enklast och smidigast. Men jag brukar säga, kör det du är trygg med, det du har gjort tidigare och trivs med. Som sagt, det är ofta svårare med trasiga grejer eftersom det blir alltid klägg liksom vid sömkanter. I hårfoten är det svårt att komma åt, så borsten är smidigare. Men som sagt, när du ska splitchina sen måste du ändå ha en trasa. Alltså. Yes? Korvan. Ja. Vård och korvan. Det finns särskilda korvanprodukter. Samma procedur som du har gjort nu? Ja, faktiskt. Den här produkten, Leather Cleaner, är tillräckligt mild för att användas på den. Det står till och med korvan på den. Det går alldeles utmärkt. Jag skulle inte gärna lägga bensin på en korvan då, ja. Men om man korvan så brukar man ofta vara tillräckligt insatt för att inte sabba dem med dålig skovård. Dessutom en korvanskor behöver du egentligen inte vårda. Jag tror att rekommendationen från Harwin är att du ska inte behöva någonsin vårda ett par korvanskor. Det är så pass mjukt och hög, liksom det är som kvalitet på skinnet från början så att de ska klara sig ändå. Själv tycker jag att du definitivt ska putsa dem ändå för att du vill ändå ha ett skydd. De blir fula om det kommer vatten på dem plus att man vill hålla dem snygga. Man kan köpa ett hjortben och polera, försöka mindre ut. Korvan är väldigt unik på det viset att det vågar sig istället för att väcka sig. Och då kan man massera ut dem med ett hjortben. Och skoblock i skorna för att få en lite finare så jämna till det. Och sen skulle jag köra ett tunt fint lager med en särskild korvankräm och polera upp det. Mer för skydd och utseendet egentligen än för att du faktiskt behöver vårda dem. Men det är alltid viktigare att skydda dem oavsett. Fler? Allt är solklart. Med alla skogsexperter. Ja, i så fall ber jag att få tacka för mig.